3, 2, 1. Äntligen i sommaren fullbokad. Sommarturné. Det finns många vackra platser runt om i världen. Jag är just nu på en. Ganska långt ute från Barcelona. Men Sverige, Norge, Danmark, Finland. Sommaren är, jag är där. Titta på www.dbrinkenstjärna.com. www.dbrinkenstjärna.com. Så ses vi i sommar Sverige. Nu sticker jag. Hej då!